De här bilderna tagna från en innergård strax efter explosionen i Göteborg tidigare i morse visar hur boende tar skydd på balkongerna till de drabbade lägenheterna. Alla andra dörrar ni har där inne. Vi kan inte komma in. Vi kan inte gå in på balkongen här. Nej, okej. Okay. Då stannar vi här ute på balkongen. Ja. Vittnet som har tagit filmen säger till Expressen att hon vaknade av en explosion av glas och hörde en dam skrika av rädsla. När hon tittade ut genom fönstret såg hon att det brann och att folk stod och skrek. Då sprang jag ut med paraplyer och jackor, säger hon.